Men Max då? Max då, Kalle. Jag filmar också. Men är det du? Bra gas då? Leva, den kommer dö. Jag filmar fortfarande läget! Vad gör du jävla tjocka? Jag är gasfräs nu! We are nation! Okej! Hey, what's it going to be? What's the film on the video? The man on the video. Stanna helt, Billy. Fucking retarnation. Jävla bra. Retarnation.